I somras köpte vi den här poolen till våran minsta son Melker som är 2 år. Och då skulle vi fylla i den här och han vill ju såklart bada på en gång. Men det tar ju en liten stund, ni ser hur den står där förväntansfull. Men det kommer ju ta ett tag innan vi lyckas fylla den där. Och då är det ju ganska bra om man kan försöka uppskatta på något sätt hur lång tid det här kommer ta. Inte för att han själv vet om jag säger att det tar 15 minuter eller en timme. Men det är ganska bra ändå att veta ungefär hur lång tid det tar. Och er uppgift nu är att försöka fundera ut hur lång tid ni tror att det tar och fylla den här poolen upp till den kommer till den gula ringen. Alltså de första 2 vita ska den över. Och sen tänker jag att det är lagom upp till den gula och där ska vi stoppa vattenflödet. Och jag vill att ni svarar på frågorna i filmkollen så att ni är väl förberedda till lektionen. För där ska vi jobba vidare med den här uppgiften och försöka komma fram till en lösning.